Då går vi vidare i vår lektionsserie om straffrätt och jag ska nu fördjupa mig lite grann i brottsbalkens andra avdelningen, den delen som vi kallar för brottskatalogen. Och ge lite exempel på några brott och syftet är inte att på något sätt lära ut om vissa specifika brott utan snarare att träna på den här metoden att förstå ett brotts olika små beståndsdelar. För att vi ska få träning i begreppet rekvisit, men också för att vi ska få träning i det här att kunna jämföra ett brotts olika små beståndsdelar, rekvisiten, med de rättsfakta vi har ifrån verkligheten eller vårt fiktiva case. Och som ni ser här så är det 9 stycken slides jag kommer gå igenom och min plan här är att dela in det i 2 eller 3 filmfiler. Så jag ska börja prata med den brottskategori som kallas brott mot person och ta några exempel. Och ni kommer känna igen för att jag har pratat om de här brotten tidigare. Så, vi tar misshandel som ett exempel. Då har vi det i 3 kap. 5 § brottsbalk. Den som tillfogar annan person kroppsskada, sjukdom eller smärta eller försätter honom eller henne i vanmakt eller något annat sådant tillstånd döms för misshandel till fängelse i högst 2 år eller om brottet är ringa till böter eller fängelse i högst 6 månader. För det första ska vi säga att här har vi egentligen två olika brott. Vi har fram till hit har vi misshandel av normalgraden. Så kallar vi de brotten som bara heter själva brottsnamnet, i det här fallet misshandel. När vi lägger till antingen ringa eller grovt eller synnerligen grovt så får vi andra grader utav det brottet. Så i den sista delen utav 3 kap. 5 § så har vi brottet ringa misshandel. För att veta vad som är ringa misshandel så får vi tänka ringa betyder mindre allvarligt eller mindre grovt. Då kan vi liksom översätta det till en mindre allvarlig kroppsskada till exempel. Ja, då har vi ett ringa brott istället. Men jag kommer fokusera på här i den här första sliden här på normalgraden av misshandelsbrottet. Konstatera att det består utav alternativa rekvisit och det har vi lärt oss att det är för att det står ordet eller här emellan de olika rekvisiten. Och vi listar dem, orsaka kroppsskada, orsaka sjukdom, orsaka smärta, orsaka försätter i vanmakt. Eller något annat sådant tillstånd. Det har jag inte strykt under här. Jag rationaliserade platsen lite grann. Men ni ser att jag har strykt under de sakerna som jag sedan har plockat ut här också. Och vi har det subjektiva rekvisitet uppsåt. För att det inte står någonting om oaktsamhet i 3 kap. 5 § och då vet vi att huvudregeln enligt 1 kap. 2 § brottsbalk är att då krävs alltid uppsåt om det inte står något annat. Det brottet tror jag att vi har hyfsat koll på. Eftersom det är alternativa rekvisit så måste vi då inte, sen när vi ska jämföra det här med ett fiktivt case eller ett verkligt fall, inte få träff på alla. Men vi måste åtminstone få träff på en av de här och det subjektiva rekvisitet. Vi går vidare och tittar på grov misshandel för att då visa på lite hur man kan, det här med gradskillnader, men också hur man kan bygga på ett brott med nya rekvisit så att det blir den här nästa graden. Då är vi i 3 kap. 6 § 1 stycket. Nu är det kanske första gången i den här lektionsserien som jag använder en styckesindelning. Och det är för att sen har vi ett annat brott i andra stycket som heter synnerligen grov misshandel. Vi kan ju bara titta på hur det ser ut i lagen när man gör sådana här styckesindelningar. Det beror lite på vad man tittar. Om man tittar i riksdagen, på riksdagen.se så kommer styckesindelningen se ut så här, ett litet mellanrum mellan de olika styckena. Om vi istället öppnar via lagen.nu så ska vi se här att stycket markeras både med ett litet mellanrum, men också, oj vad jag hoppade, en liten markering här, andra stycket står det. Det var väldigt vad den hoppar fram och tillbaka. Vi hoppar bort ifrån den igen. Och så skriver vi notisum. Det är någonting som inte riktigt funkar här. Notisum.
Tisum. Så tar vi det tredje sättet som jag ibland då visar. Tredje kapitlet. Här har vi inget mellanrum och det står inte heller andra stycket. Men vi har ett litet indrag som ni ser här. Och det markerar då att det är ett nytt stycke. Och när vi hänvisar till det, då skriver vi helt enkelt första stycket. Ser ni här att jag har skrivit brottsbalken först. Lite inkonsekvent då, men det har jag ju pratat om att man ska försöka vara så konsekvent man kan. Så försök göra som jag inte har gjort nu. Försök välja, antingen så skriver ni kapitel, paragraf och stycke och sen så lagens titel sist. Eller så kör ni konsekvent på det här sättet istället. Det finns inga rätt och fel i hur man ställer upp det här, men man ska försöka vara konsekvent. Så det var ju himla synd opedagogiskt av mig att jag inte var det nu då. Vi får leva med det. Först så måste vi konstatera det här, att det står är brott som avses i femte paragrafen. Det vill säga att då har vi en hänvisning tillbaks till ett tidigare brott. Och då måste vi titta på det brottet också. Så är brott som avses i femte paragrafen, det betyder helt enkelt, alltså är det brottet? Men, och sen så lägger man till någonting nytt då. Så då bara listar jag de här alternativa rekvisiten igen då för tredje kapitlet, femte paragrafen, brottsbalk. Här ser ni min inkonsekvens i att jag har brottsbalken sist. Man förstår ju, men det blir ju lite, det blir inte lika snyggt helt enkelt. Så försök tänka på det. Så ska jag också försöka tänka på det, jag lovar. Men här så har vi ett litet plustecken då, för här får vi då plussa på nya rekvisit. Och de kommer vara både alternativa och kumulativa. Det vill säga att där vi har de här eller emellan så indikerar det ju att det är alternativa rekvisit. Men där vi inte har ordet eller mellan rekvisit, där kan vi ju egentligen istället sätta in ordet och. Alltså att det ska vara det och någonting annat. För det första så måste vi då tänka här, och det kan man ju skriva upp så här. Om man nu jobbar med den här checklistetanken så kan man ju skriva upp att men först måste vi få träff på tillräckligt mycket i det här brottet för att det ska vara uppfyllt. I det här fallet då, uppsåt plus någonting mer. Så då kan vi bocka i den rutan. Sen kommer vi då in på de som är specifika för just grov misshandel. Och vad som då skiljer grov misshandel från misshandel av normalgraden. Och där har vi att vid bedömande av brottet är grovt ska särskilt beaktas. Alltså ska man särskilt tänka på eller ta hänsyn till, ta med i beaktning att gärningen har varit livsfarlig. Eller om gärningsmannen har tillfogat en svår kroppsskada eller allvarlig sjukdom. Eller annars visat särskild hänsynslöshet eller råhet. Här var det många begrepp som är alternativa. Uppsåt krävs fortfarande för att det står ingenstans om oaktsamhet. Och det krävs ju dessutom uppsåt redan för huvudbrottet. Heter det inte brottet av normalgraden heter det. Så vad som blir lite kumulativt här. Jag vet inte om man egentligen säger att det här brottet består av både alternativa och kumulativa rekvisit. Men vi kan ju tänka att det är så eftersom det här måste ju vara uppfyllt. Så det räcker ju inte med uppsåt plus något av det andra. Utan vi måste ju först också, eftersom den här formuleringen finns, är brott som avses i femte paragrafen. Så måste vi ha denna plus någonting mer. Så har vi denna att någon orsakar en kroppsskada till exempel med uppsåt. Och vi dessutom lägger på att det är en svår kroppsskada. Då får vi också det brottet på nästa grad, det grova brottet i det här fallet då. Det var den om tredje kapitlet, sjätte paragrafen, första stycket, grov misshandel. Ska se om det var någonting mer jag tänkte säga om den. Nej, men det var det väl kanske inte. Ja, man kan ju tänka då igen att vad är en svår kroppsskada? Ja, där får man nog, som jag har sagt innan, ta hjälp av till exempel rättspraxis för att förstå hur brukar domstol döma. Eventuellt kan man läsa ut någonting av de så kallade förarbeten, alltså allt material som har lett fram till att man skrev lagen. Där kanske det står någonting om
att de exemplifierar olika typer av brott som skulle kunna vara, eller skador som skulle kunna vara en svår skada i relation till vad som skulle kunna vara en vanlig kroppsskada, om man säger så. Vi tar synnerligen grov misshandel också. Vi fastnar väldigt mycket på det här misshandelsbrottet. Men jag tycker att det är ganska intressant att dyka ner och se hur ett brott liksom kan ha olika grader. Och det blir en rätt bra träning i det här med att studera rekvisiten, vad som skiljer dem åt. Då är vi fortfarande på 3 kapitlet 6 § andra stycket brottsbalk. Eller nu är vi i andra stycket, förra gången var vi i första stycket. Och då visade jag ju där innan hur det ser ut i lagen om man gör det där. Återigen, vi bara konstaterar att eftersom det fortfarande är så att vi bygger vidare på, det står ju i första stycket här, bygger vidare på misshandelsbrottet, så måste vi först ha dem, det vill säga brottet misshandel enligt 3 kapitlet 5 §. Men sen lägger vi då på de alternativa rekvisiten för det här. Och det är det att man har orsakat en bestående kroppsskada. Eller synnerligt lidande. Eller man har visat synnerlig hänsynslöshet. Och som sagt, uppsåt krävs ju eftersom det inte står någonting annat. Så har man orsakat en kroppsskada med uppsåt, så kan vi konstatera misshandel. Lägger vi på, då bockar vi den. Lägger vi på att kroppsskadan är bestående. Man har brutit nacken på någon så den personen är förlamad för resten av livet till exempel. Det skulle kunna vara en bestående kroppsskada. Då uppfyller vi också rekvisiten för det grövsta, graden utav misshandel här. Misshandel. Synnerligen grov misshandel. Fast ni hänger med. Vi har en till på brott mot person, ser jag här. Vållande till kroppsskada. Ja, vi bygger vidare på samma. Det blir lite tjatigt att det är samma typ av brott. Så här. Men det jag tänker att då får vi bäst träning på det. Och sen är ju er uppgift att ge er på andra brott. Och försöka med samma metodik förstå och plocka ut och bryta ner. Och kunna tillämpa vid problemlösning. 3 kapitlet 8 §, första stycket, brottsbalk. Den som av oaktsamhet orsakar annan person så har en kroppsskada eller sjukdom som inte är ringa döms för vållande till kroppsskada. Kroppsskada, sjukdom som inte är ringa, det vill säga ingen lindrig sjukdom. Det subjektiva rekvisitet är oaktsamhet i det här fallet. Då får vi brottet vållande till kroppsskada eller sjukdom. Om vi då jämför med misshandel, där vi har också alternativa rekvisit, så har vi kroppsskada. Det är ju samma där, eller hur? Vi har sjukdom. Däremot så får det inte vara ringa sjukdom här. Jag vet faktiskt inte riktigt exakt hur man menar med det. För att även den här sjukdomen på misshandelsbrottet får inte vara så ringa. Alltså det är ju inte så att man nyser på någon och den blir förkyld så har man misshandlat den. Utan även detta är ju typiskt sett ganska allvarliga sjukdomar. Typ exemplet att man smittar någon med HIV. Och man vet att man är HIV-smittad själv. Och så har man oskyddat sex med någon till exempel. Smärta finns inte med här. Det vill säga att det kan inte vara vållande till kroppsskada eller sjukdom om jag orsakar någon av oaktsamhet smärta. Och inte heller om jag av oaktsamhet försätter någon i vanmakt. Men för misshandel så har vi då uppsåt som subjektivt rekvisit. Så jämför vi då här så är det där vi har den kanske största skillnaden mellan de här två brotten. Så vi har tittat på, det är ungefär samma objektiva rekvisit. De olika graderna av misshandel, där utvecklar vi de objektiva rekvisiten lite grann. Vi lägger på olika svårighetsgrader på egentligen rekvisiten. När vi kommer till oaktsamhetsbrottet så är det då i stort sett samma objektiva rekvisit, i alla fall vissa av dem. Men vi byter det gärningspersonens inställning. Och då lagens subjektiva rekvisit, det vill säga lagens beskrivning av den subjektiva sidan av brottet, skiftar då ifrån uppsåt vad gäller misshandel till oaktsamhet vad gäller vållande brottet. Det var det jag hade tänkt säga om brott mot person. Kolla gärna mer här, som sagt var tredje, med start på 3 kapitlet i brottsbalkens andra avdelning.
så kan ni laborera lite själva med olika brott mot person.